Fint, det var ju så här att det var några som drog upp Kristoffer i källaren och vi har också haft som tur att vi har fått samarbeta med många fantastiska artister som ni kanske känner till några av dem. Men det finns också artister som man inte känner till att vi har samarbetat med. Till exempel i Ryssland så finns det, så var vi på turné med Roxette och så gick jag på gatan. Så hörde jag en låt där jag sjöng och sen hörde jag en annan låt där jag sjöng en annan. Så det är ju ändå en stor värld och många möjligheter. Och här kommer en hyllning till alla de artister som har gjort att vi får ett liv helt fullt av musik. Thank you.